Hallå där ute i cyberrymden allihop. Igår så såg jag en sak på SVT:s Aktuellt. Det var så här va. Vissa länder i EU, jag tror det var Danmark, tror det var Tjeckien, det var Österrike och så var det Grekland. Där var det inte så farligt med covid-19 som i somliga andra länder, exempelvis Sverige då, och ytterligare några naturligtvis. Och det fanns fler länder som inte var med i EU. Det var Nya Zeeland och Australien och Israel som de nämnde. De här länderna, där var det mer okej. Okay. Det var inte helt okej okay, kanske, men det var mer okej okay så. Och därför så funderade de på att de skulle kunna börja resa ut och in till varandra då va? Det här gillade inte andra länder i EU. Va? Ska länder i EU som Danmark och Grekland och sånt, ska de kunna liksom resa ut och in till Israel och Australien och Nya Zeeland istället för till oss? Va? Andra EU-länder? Nej, det gillade de inte alls. Nej, det gjorde de inte. Och utrikesminister Ann Linde, hon gillade det verkligen inte. Nej, hon satt där i soffan, eller vad fan det nu var hon satt, Aktuellt och sa så här att jag tycker inte det ska vara diskriminering. Utrikesminister Ann Linde, om man har 10 små barn, pojkar eller flickor eller båda delarna, va? Och så är det 2 av dem som har såna här, vad fan heter de, hårloppor, va? Loppor i håret. 2 av dem har liksom löss. Och ja, det har inte de andra barnen. Då ser man till att de som har löss blir av med sina jävla löss innan de får leka med de andra barnen. Va? Fattar du det? Fattar du det? Och det gör man inte för att diskriminera dem, va? De som har löss. Det är inte diskriminering. Utan man gör det för att de andra barnen inte ska få löss dem med. Och det är inte diskriminering. Och sen då, det spelar ingen roll ifall de här barnen kommer från EU eller var fan ifrån de kommer. Fattar du det? Alltså, för man vill inte ha löss på alla de andra som barnen. Och det är samma sak med covid-19, va? Förstår du? Så att om Danmark och Chile, om det nu var Tjeckien, jag tror det var det, men skitsamma, och Österrike och Grekland inte vill ha löss, eller nu då som i det här fallet covid-19, och så kommer det svenskar och tyskar och whatever
kommer där då med covid-19 och säger: hej kompis! Och de bara: nej, vi vill inte ha covid-19! Ja, och så kommer några där då från Israel eller Australien och sådär. Jo! Och de: ja, hej kompis! Och så kommer det där svenskan då: va? Det är inte för att diskriminera de jävla mesarna som har fått mass med covid-19 i sina länder. Förstår du? Det är för att inte de ska få det de med. Och dö. Så är det. Mm. Fattar du? Utrikesminister Ann Linde. Har du något att fundera på?